I flera reportage har vi lyft frågan om transvården för unga. Alltså vården för de personer som lider av könsdysfori och vill få hjälp att genomföra en könskorrigering. Efter det har flera myndigheter sett över hur vården bedrivs och vad som ska gälla. Inte minst för att de personer som genomgår vården inte senare ska ångra sig. Samma dag som vi sände vårt förra reportage i oktober förra året så gick en av Sveriges mest kända transpersoner, Alexa Lundberg, ut och berättade att hon inte är säker på att hon hade gjort sina operationer och sina hormonbehandlingar idag. När jag kom hit till Aktuellt-studion i SVT-huset så var det en väldigt känslig sak att göra. Jag var extremt nervös. Jag visste att jag gjorde rätt. Men jag visste ju också att det jag skulle säga skulle missförstås. Det skulle misstolkas av en del. Det senaste decenniet har Alexa Lundberg varit en känd förebild för många i transrörelsen. Hej. Som 18-åring sökte hon sig till vården för att få bli kvinna. Hon har aldrig tidigare talat om de ångertankar hon burit på. Samma dag som vårt reportage sändes bröt hon tystnaden. Alltså i mitt fall så har jag aldrig gått ut och sagt att jag ångrar mig. Men jag måste nog ändå vara tydlig med att skulle jag ha stått inför det här valet idag så vet inte jag om jag skulle ha gjort den här operationen. Det svåraste att säga om mig själv är just ordet ånger. Men anledningen till att just jag inte kallar mig för ångrare, att jag inte säger att jag ångrar mig, är att det här är ju ett beslut som man inte kan ångra. Jag kommer ju alltid att leva med konsekvenserna av att jag gjorde de här operationerna, att jag gjorde de här hormonbehandlingarna så liksom. I 2 reportage har vi granskat vården för unga personer som lider av könsdysfori, känslan av att vara född i fel kropp och må dåligt utav det. I reportagen har vi berättat om personer som ångrar sin könskorrigering, något det varit tabu att tala om. Personer som varit öppna med sin ånger har mötts av hat, hån och trakasserier. Det är så fruktansvärt tabu och det är jag tror att man ser på det som ett så läskigt hot mot liksom det klassiska transnarrativet. Att leva detransitionerad är ingenting du vill. Det är ingen rolig verklighet. Att Mika inte vågar visa sitt ansikte, alltså det är en väldigt stark bild tycker jag. Någon som gömmer sig i skuggorna, vill komma fram men vågar inte. Inte det vad all rättighetskamp i grunden handlar om. Att vi inte ska behöva gömma våra ansikten, att vi inte ska behöva skämmas. Det driver mig jättemycket. Under det senaste decenniet har antalet personer som söker könskorrigerande vård ökat kraftigt. Majoriteten är unga. Vården och intresseorganisationer har jobbat för en kortare väg till behandling. Regeringen presenterade 2018 ett lagförslag för att sänka åldersgränsen för underlivskirurgi till 15 år för att unga snabbare skulle kunna göra transitionen. Nu visar nya siffror från KID-mottagningen för barn i Stockholm att antalet remisser de senaste åren plötsligt minskat. Sista kvartalet 2019 jämfört med samma period året innan är minskningen 65%. KID-mottagningen själva tror att minskningen delvis beror på uppmärksamheten i media. Från nyår får endast annan barnpsykiatrisk verksamhet remittera. Och under första kvartalet i år kom bara 10 remisser. Efter vårt första reportage fick flera myndigheter i uppdrag att utreda vilken kunskap som vården vilar på. I december förra året kom den första rapporten. Jan, är det möjligt för dig att sätta dig lite närmare kameran så att att det blir mer Jan och mindre rum? Jan Adolfsson är ansvarig för den utredning av kunskapsläget som Statens beredning för medicinsk och social utvärdering, SBU, har gjort. All medicinsk vård ska bygga på vetenskap
och beprövad erfarenhet. Men gäller det för de nya unga grupperna inom den könskorrigerande vården? Det finns enstaka studier på just barn och unga. Det som är då, det är att de studierna rör ofta barn och unga som fanns då innan den här ökningen kom för ungefär ett decennium sedan. Vad skulle du säga att det innebär? Ja, det innebär att om det nu är så att den här gruppen som har tillkommit nu de senaste decennierna är annorlunda jämfört med de som tidigare kom, då vet vi inte riktigt hur den gruppen, vilka resultat och vilka problemställningar som de har, så att säga. Det är framförallt unga flickor som stått för patientökningen. Många har andra psykiatriska diagnoser. Läkare har larmat om att de inte tror att alla mår bättre av behandling. Och det finns alltså inte heller tillräckligt med forskning att luta sig emot. Hur tolkar du det? Vad innebär det att det inte finns någon vetenskaplighet i grunden för de här behandlingarna? Det där är helt och hållet en sak för klinikerna och de som tar hand om dem, så att säga. Att bedöma vad som är rätt och fel. Men när man sitter med den enskilda individen, patienten framför sig, så måste man ju ändå på något sätt hantera det då, så att säga. Toppen. Kom igen. Jag sökte mig till transvården när jag var 18 år. Fick jag börja könsidentitetsutredning. Jag menar, det är klart att jag har sökt mig till vården för att jag har trott att det har funnits ett mera vetenskapligt underlag för det här. Alltså, givetvis. Hörru, nej. Vad hittar du nu? Vad hittar du nu? Va? Vad hittade du? Jag kände att jag hade väntat in i det längsta med att berätta min sanning och min syn på den här frågan. Och jag förstår att det finns personer som är unga och som har tagit beslut utifrån den berättelse som har funnits i offentligheten dittills. Och då kände jag att de har jag faktiskt förvägrat en mera komplex berättelse. Och jag tror att vi behöver vara mera transparenta och mer öppna, även med besvikelser och med ånger, så att de som kommer efter oss kan göra bättre beslut helt enkelt. Ett viktigt argument för snabb vård är att unga med könsdysfori mår så dåligt i sina kroppar att de annars tar sina liv. Samma argument används för att sänka åldersgränsen för könskorrigerande underlivskirurgi. Det står i utredningen som ligger till grund för regeringens lagförslag. Men vår granskning har visat att det inte fanns något faktaunderlag för påståendet. Jag kan liksom inte svara på det. Jag kan inte minnas att det skulle vara kopplat till just de kirurgiska ingreppen. För det står ju just i de här avsnitten rörande åldersgränser för kirurgi, så står det verkligen uttryckligen att det är viktigt att uppmärksamma att unga transsexuella tar sitt eget liv i väntan på operation. Ja. Hur har det blivit skrivet så om du inte har några belägg för det? Ja, jag kan inte svara på det. Hur vi har skrivit och varför det blev just den skrivningen då. Att det skulle ha stått istället att unga transpersoner tar sitt liv på grund av de levnadsförhållanden som de lever under då. Det är olyckligt, det är fel formulerat. Det som är väl problemet i det här fallet, om jag har förstått saken rätt, är att det har liksom inte kunnat konstateras att det finns en sån ökad suicidrisk just på grund av att man fördröjer behandling. Så, de uttalandena som finns till exempel i förarbetena till lagstiftningsförslaget, det verkar inte riktigt finnas något stöd för det på ett tydligt sätt. Så att det gör väl att det är fortfarande liksom svårt att bedöma hur den kopplingen ser ut. Liksom. Lars Sandman, professor i medicinsk etik, har inte heller hittat belägg för att unga tar sina liv i väntan på kirurgi.
Regeringens lagförslag om att sänka åldersgränsen till 15 år för underlivskirurgi gick ut på remiss, men fick backning av Lagrådet. I samband med vårt reportage gav regeringen ett nytt uppdrag till Socialstyrelsen att utreda frågan. Lars Sandman gjorde den etiska analysen. Utifrån någon slags försiktighetsprincip så landar jag i slutsatsen att vi bör förmodligen avstå från underlivskirurgi från 15 år. Utan snarare bör man vänta tills personen åtminstone närmar sig eller i närheten av 18-årsgränsen. Så det som talar emot är då kanske liksom ett antal argument. Trots att det finns evidens för den äldre gruppen så finns det ju ingen evidens för den här yngre gruppen. Det är ju inte gjorda några studier. Det är ju ett ingrepp som är irreversibelt så att säga. Det går inte att ta tillbaka sedan. Och ett beslut som formar hela personens framtida liv. Och då bör man vara rimligen säker på att det här medför en bestående och betydlig nytta för personen. Som remissinstans till lagförslaget var Socialstyrelsen tidigare positiv till en sänkning av åldersgränsen. Men i den nya utredningen gör Socialstyrelsen, som har uppdrag av regeringen att vara Sveriges kunskapsmyndighet för vård och omsorg, nu en helomvändning. Jag tycker egentligen inte det spelar någon roll vad vi har sagt tidigare, utan vi har inte känt oss bundna utav det, utan vi har utrett den här frågan från början och sett på den information vi har nu. Och den nya informationen vi har, det är att vi har en ganska snabb ökning. Vi ser en samsjuklighet, både neuropsykiatriska funktionshinder och en ganska tung psykiatrisk sjuklighet. Och det är klart att det påverkar. Det gör att vi tycker att vi har inte tillräckligt underlag för att kunna säga att det är säkert att ha en lägre åldersgräns än 18 år. Den här snabba ökningen utav antalet personer som önskar den här behandlingen, den såg vi ju inte då riktigt. Och det är någonting som ni har bidragit till att belysa med era inslag också. Vad som nu sker med lagförslaget är oklart. Socialminister Lena Hallengren har fullt upp med coronaepidemin och har inte hunnit träffa oss. Är vi redo? Vi är igång bara. Välkomna till podden där vi guppar på ytan men inte räds för att dyka ner och krafsa på havsbotten. Hur är det med dig, Alexa Lundberg? Jo men tack Christian, det är bra. Alexa Lundbergs utspel väckte reaktioner. Hon berättar att flera transaktivister kritiserade henne och att hon uteslöts ur en grupp för transpersoner på sociala medier samma dag hon var med i Aktuellt. Själv säger hon att hon blivit starkare av beslutet. Det är väldigt läkande, det är väldigt skört och det är liksom en process att hålla sig öppen. Så. Men det är positivt. Det var känsligt men det var också befriande. Väldigt befriande. Jag känner mig ju mycket helare idag som människa när jag får prata om att jag har en bakgrund som bög och liksom jag kanske skulle ha levt som bög idag om jag inte hade gjort det här beslutet. Och det hoppas jag inte någon tycker är något fel att vara en homosexuell feminin man. Och jag hoppas inte heller att det är någon som tycker att det är fel att vara en homosexuell feminin man med kvinnokropp. För det är vad jag är idag.